Hej! Vi hoppas att du tycker om Autodox videoguider om bilreparationer. Här är verktygen du behöver. Alla produkter finns tillgängliga i Autodoc-appen och på vår webbplats. Du hittar länkar dit i beskrivningen. Prenumerera på vår kanal och klicka på klocksymbolen. Om du är intresserad av en produkt hittar du länken i beskrivningen.
Mer information finns i beskrivningen under videon.